närmar oss Jönköping. 3 kilometer kvar ska vi ha enligt GPSen. Nu börjar vi rulla. Ja, det ser ut som man vänder faktiskt. Ja, vänder man bara. Ja, vi står här fortfarande och väntar. 9:05 klockan nu. Nu har man tydligen öppnat upp då, för det börjar röra sig framåt. Och det har blivit en väldigt slingerkrok vi får köra nu för att komma in på området. Men det är väl bra så att det rör på sig. Ja, vi återkommer när vi kommer fram till inkörningsgaten. Ja, nu missade vi ju inkörningen då. Men nu har vi kommit på plats och vi fick en bra plats nära vägen ut också. Och nu ska vi gå ut och kolla lite här hur det ser. Fick en kortlek också. Och Jatsi fick vi också. Så. Roligt. Nej. Det var ju den. Står alltså på område 1. Vi ser vilket fält runt om bakom oss här. Här ska det fyllas upp med campingfordon. Vi står på rad nummer 2. Förbaskat bra om jag så får säga det själv. Ja, nu har vi kommit in i hall B. Det ösregnar ju ute så det var skönt att komma in. Här har vi massor av husbilar. Plåtisar. Ett nytt märke, Robeta. Den var fin den. Den var faktiskt väldigt fin. Inte alls, kändes inte alls så trång. Nej. Och så sängarna där bak då. En toa. Ja. Sverige premiär. 1,3 miljoner. Ja, det låter mycket för en plåtis. Fyrhjulsdriv. Hej. Och Kronos. Här ser vi, har de soffa bak också. Nu står vi och gör kaffe. Inte så dumt. Få en kopp kaffe i. När man är regnblöt. En router eller det var ju så. Den var ny då när vi var här förra gången. Det var den här ny modell. Den är faktiskt ganska fin då. 2 miljoner. LED-list. Det är sånt som man sätter in själv om man är lite finurlig. Det är mycket vitt. Ser du det? Jag tycker inte om allt det vita. Man ska ju... Ja. Man ska ju... Men var det inte den här? Jo, men vi kom aldrig in. Men det verkar vara intressant. Vi ser ju. Separat frys. Och så badrummet där. Och så sovsängen. Nej, den här var fin. Den här skulle jag väl haft. Det passar. Så sängarna och sovrummet separat bakom. Med skjut. Nej. Jag vill se det.
Ja. Ja, det var det någonting. Fyra. 2 miljoner för den. Den här var också rätt igen. Den här var också bara... Ingen dåligt. Fin. Kolla dörren till. Ja, visst. Snygg den var. Den där blanka, vet du, som du har. Nej, du ser vad... Det är som på våran, en duschbalk där liksom. Alltså, det är egentligen ganska lite att stå på och duscha. Ja, det är... Man kan inte titta på den. Den här är en vanlig. Ja, men den var ju bra. Mm. Här är vi inne i en McLewis. Det går knappt att skilja dem åt nu. Jag tycker de är... Alla bilarna har liksom samma vita grundprofil. Det är lite sterilt kan jag tänka. Nu går vi in i en kabelhusvagn. Som vanligt väldigt ombonade och fina. Visst är det lite vitt, men det är bara i bänk och bord. Den här var ju fin. Ja, den här var jävligt fin. Du har nog betytt mycket för många, ska jag säga det. Tack, jag har. Ja. Ja, vad kul att träffa dig. Ja, hej. Ja, det går nog ställa oss där. Nej. Ska ju vara i flera dagar. Här har de fällt ner sängen också. Då går det fortfarande att sitta uppe, ser du. Utan att man fäller ner ryggstöden. Det var alltså en Royal X880 LT. Halvintegrerad. Men så stor. Och säng i framstolen. Nu är vi hus A. Här har de bageri. Stort är det. Den här tidningen fick vi förut. Det är 100 eller nummer. Här är en isplan. Var är hyllplan på den? 2,5 miljon. Mycket vitt. Alldeles för mycket vitt. Men det är ju fin ändå, det är en fin bil. Och här har vi då toan för sig där. Och då går den att stänga där. Då får man helt badrummet för sig själv. Och så stänger den. Och F-Line Franke 790. Ja, så det är den där med den där korgarna, lastkorgarna här. Om jag var inne i den här kanske. Den här vi var inne. Det var det nog. Fin. Så. Och så har vi Concorde, Credo. Mindre. 4,8. Jag glider in här till höger. Så. Där var det. Sådär. Nu fick jag ordning på det här. Det ser lite tomt ut på Concords förarsida. Det är väldigt sådana, lite mer Amerika-baserat. Den är väldigt fin. Credon kan man väl tycka att det är lagom storlek på också. Fin bil.
160 liter färsk, 160 liter grå, 160 liter toalett. Ja. En karisma för 4,8 miljoner centurion. Motat golv. Du får brumma också. Man får göra det. De ska väl inte låta dem. Vart är vi på väg? Är vi på väg mot Spanien, tror? Grekland, jag håller med dig. Hellre Grekland. Annars har jag åka till Grekland. Ja. Med husbilar. Ja. Klimatet är på södra Grekland är samma som på Sol. Ja, det är Morello. Den är inte riktigt bra. Den stora. Nästan satsa på de här jorden. Ja, precis. Ja, då är det vad som till. Ja. Mercedes. Hela elskåpet här. Ser jävligt bra ut. Men ung. Ja, där var det. Det känns som att toaletten är i vardagsrummet. Ja, nästan. Fast man kan väl dra för den. Ja, och den. Nu kommer jag ut här så får du gå in. Du var före mig. Ja. Jag tog. Ta en liten promenad på kvällen. Här står. Otroligt mycket bilar. Det här är inte område 1 väl, utan det är väl... Det kanske är område 1, räknas det det? Hyrtoaletten har de där. Där kan man gå på toa. Ja, det var inte så fullt med bilar här ändå. Här. Ja, det är ju det. Mycket fina bilar, titta där står inte. Nej, det var en lastbil. Här har vi område 2. Mm. Nej. Ja? Visst är det här ettan va? Nej, tvåan. Här är ettan. Paketet är på det. Jag säger det. Vi kör ner ettan dit också. Okej. Okay. Men du, ettan, vad sa du? Är det ända ner? Nej, ett till grindarna är ner. Det här är för... Om det är någon speciell... Cartago, är det där? Är det det? Ja. Det är nog inga... Det ser inte ut som det är 4 meter, men det kanske det är. Fint det. Syns kanske inte på filmen, men det lutar ganska kraftigt. En del har med mindre framgång lyckats få upp bilen på kilarna där. Den lutar kraftigt ändå. Ja. Elisabeth lärde sig ett korsord här som man kan vinna någonting hos någon
Något pris. Bengt Örkeljunga. Ja, just det. Och vi ska gå in. Ja, det är ju om en timme och en kvart. Öppnar mässan. Jag sover bra i natt. Ja, verkligen. Ja. Och solen skiner. Ja, solen skiner på oss. Batterierna laddar. Jajamän. Ja, ny dag. Ska vi gå på mässa igen. Jag vet inte om vi ska gå in i A- och B-hallen eller om vi ska gå direkt på C. Det som gjorde igår. Här kan vi gå tillbaka med eller gå igen. Ja, det kan vi göra. Men vi kanske ska gå på titta. Camp for you och det först också, kolla vad de är. Ja, men det är ju C det. Just det, vi går till C på Camp for you först. Ja, ja. Nu har vi varit på den här andra. Ja. Dag två har vi tittat på Morello igen. Mercedes. Passe. Okej, man kunde ju fälla ner där. Ja, då klumpar vi in här. Snygga inredningen i Concorden. Är det? Jag gillar förarmiljön. Det är inte så hög. Nej, men fint kök. Det går inte att stänga så. Så, kylen där. Oj, vad stor den var. Frysen här. Ja. Så. Vad är det för någonting? Det är gasolugn där. Det är så den ska vara. Mycket, mycket väg. Så. Ska vi se. Det här var ju toan öppen. Ja. Öppen plan. Ja. Det är lätt att stänga om sig. Här går det att stänga. Det är som ett helt badrum. En liten husvagn från Knaus. Säng där. Soffgrupp här. Kök. Och så kan man ta med motorcykel och, eller cyklar eller vad man vill ha med sig. Och toalett där. Ja, det var inte dumt. 730 Chimera Polarvagn. 1 miljon. 1 miljon för den här vagnen. 1 miljon? Ja. Men den är ju fin. Den var ju väldigt mörk då. Sängen där, det är häftigt ut. Mm. Det är... Man har nästan velat ha ett fönster där som man kunde tittat ut. Ja. Det är ju små fönster. Men mer av ventilationstyp. Sängen är ju elektrisk styrd. Ja, okej. Okay. Kommer vi in i hall C där alla tillbehören är. Ska vi se, här finns det, ja, för fötterna här. En bytält. Väldigt. Här har vi då campingvaruhuset här inne. What? Till husbilen och köpt godsaker, ja, min son. Härlig, härlig, kul då. Det är torsdag. Så, ja, tar vi en liten GT nu innan en Sibylla uppvärmd lätt. Här är då. Titta på raden av husbilar som står här. Vi hade ju tur som handlade på andra plats, i alla fall andra raden. Det är ganska lätt att komma ut därifrån sen när vi ska iväg. Ja. Då så. Kväll. Det är torsdag. Elverkarna går för fullt nu mellan 18 och 20. Får man köra också mellan 09 och 13.
Folk är ute och umgås. Sitter bland stolarna och har det gött. Ja, kanske inte så många nu då, men det var tidigare. Så. Oj. Ska vi gå in och äta någonting och ta en öl här i det stora tältet där borta.